Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Jag hoppas att allt är fantastiskt bra med er. Om ni inte redan prenumererar på kanalen så får ni jättegärna göra det nu. Och klicka i den här ringklockan här uppe så att ni inte missar när jag lägger upp nya videos. Så idag tänkte jag inte göra något pyssel alls, utan jag ska testa supercoola ansiktsmasker. Och den jag är mest taggad på är den här 24 karats guld ansiktsmask. Alltså den här tror jag på. Så jag har varit iväg och handlat på butiken Normal i Nacka Forum. Alltså Normal, jag hittade bara massor med konstiga och roliga saker i den här butiken. Så jag har alltså tvättat bort allt smink för att få bästa effekten av de här. Så att jag tycker att vi kör helt enkelt igång. Och gillar ni den här videon när jag testar olika saker, så får ni jättegärna droppa en kommentar om ni vill att jag ska testa några andra produkter. Hårklämman är med, jag har gjort en liten fläta här så att inte håret ska kladda in sig i ansiktsmasken. Nu är det dags att börja. Jag är riktigt taggad på att faktiskt börja med den här kolmasken som ska bubbla i ansiktet. Det är liksom som ett helt stycke, så jag kollar på instruktionen här. Då måste jag veckla ut hela den här och sen ska jag sätta på den här på mitt ansikte. Alltså det är inte så lätt som det ser ut. Så här ser alltså ansiktsmasken ut, så det är ögon, näsa, mun, så att jag slänger väl på mig den här helt enkelt. Alltså ser ni det här? Det här är första ansiktsmasken, alltså man ser ut som någonting från en skräckfilm. Jag rekommenderar inte att gå ut med den här för då kanske ni skrämmer någon. Den är väldigt, väldigt så här skummig. Känns nästan lite så här svalkande mot huden. Det är väldigt mycket skum. Alltså man får ju nästan som så här tomteskägg, ser ni det? Sådär, då är det dags att ta bort den här ansiktsmasken. Jag har ingen aning om hur det här kommer gå. Det står att man ska vara lite försiktig när man drar bort den här. Första ansiktsmasken är testad. Jag vet inte riktigt om jag gillade den här. Det var så himla himla mycket skum hela tiden. Det blev bara mer och mer och mer. Och det kändes som att när man tog bort den här masken så var det bara ett enda stort skumhav i hela ansiktet. Så att nej, alltså jag ger nog den här ansiktsmasken med den här kolskummet och där en etta. Absolut inte en favorit. Vi går över på nästa ansiktsmask. Jag tänkte testa den här ögonmasken där det står att den ska bli varm. Och det står även på baksidan här att när man öppnar förpackningen så aktiveras den här ansiktsmasken. Och man får ha den ungefär 10 minuter, inte mer. Så att vi river upp den här och så ska vi se vad som händer. Så här ser alltså ansiktsmasken ut. Och jag tror det här är ju liksom för öronen de här. Så att jag slänger helt enkelt på mig den här. Och så får vi se vad som händer om den här värmen upplevs som det står att det ska göra på förpackningen. Så jag kommer inte se så mycket på en stund. Men jag kommer tillbaka. Men wow! Alltså jag vet att jag inte ser någonting nu. Men det är verkligen alldeles, alldeles varmt. Det är faktiskt jätteskönt. Så de här sitter liksom runt öronen för att den ska sitta fast. Man ser inte så jättesnygg ut. Men det är verkligen jätteskönt för ögonen. Det blir verkligen så här. Det blir inte jättevarmt, men det blir så här precis lagom. Ansiktsmask nummer två, så hot eye mask. En klar favorit. Det här var verkligen superskönt. Just att det är de här små värmepåsarna som värmer runt ögonen, det var verkligen helt fantastiskt. Alltså den här skulle jag verkligen kunna tänka mig så här en kall så här vinterkväll. Man känner att man varit stressad, varit full fart hela dagen. Bara ta de här 10 minuterna, sätt på lite skön musik och bara slut ögonen och bara drömma sig bort. Nästa ansiktsmask som vi ska testa, eller det är egentligen inte en ansiktsmask, det är ju en mask för läpparna. Jag har inte tidigare testat någon form av så här läppansiktsmask, så det ska bli jätteroligt att testa och se om blir det någon skillnad eller inte. Och det finns faktiskt 4 stycken så här treatments i den här lilla förpackningen, men jag kommer att testa en idag. Här har ni den här läppmasken och ni ser den i jättefin färg, så här rosa, och ser ut som ett par läppar. Alltså det är nästan som slime, hörni. Det är så här alldeles geléigt de här läpparna. Jag vet inte om ni ser det, men det är verkligen alldeles så här glansigt och så här lite slimigt. Nu sitter de här läpparna på. Ni hör, det låter bara jättekonstigt när jag pratar.
Så man får ett par jättefina röda läppar och så får man liksom trycka fast den här och sen får man helt enkelt vara tyst. Så att jag kommer tillbaka alldeles snart. Nu har 20 minuter gått så att nu ska jag ta bort den här läppansiktsmasken. Och den här ska man bara använda en gång, sen är den förbrukad. Sen får man liksom ta en ny förpackning till nästa behandling. Alltså ni ser, den är verkligen så här slimy, så är det liksom ett hål för munnen här. Jag måste säga att det känns ganska bra, det stack lite i början, sen blev det lite svalare. Men sen känns det ändå liksom som att man fått massa så här fukt på läpparna, jag kanske inbillar mig. Men den var faktiskt riktigt, riktigt nice. Bättre än vad jag faktiskt trodde, den satt verkligen så här fast. Vi går vidare. Nästa mask som jag tänkte testa, den är för ögonen, fast man ska ha den under ögat. Och det är ju för så här, ibland när man är jättetrött och kanske inte har sovit så himla bra och jobbat mycket, så kanske man blir lite mörk under ögonen. Och då ska tydligen den här hjälpa. Man får även en liten så här instruktionssida där det står att man ska på den här ungefär i 20 minuter. Och de vill att man ska göra de här fyra behandlingarna under en viss tid. För då ska man bli så här superfin under ögonen. Och så ska det inte bli något mörkt, utan man ska bara skina som en sol. Ja, sjukt taggad på de här. Så att vi tar upp de här och så slänger vi på de här. Nu är den här ögonmasken på. Superskön effekt, den liksom kyler under ögonen. Om man jämför med den här masken som var täckande, så var ju den alldeles, alldeles varm, vilket också var jätteskönt. Men den här kyler faktiskt. Man ser ju lite galen ut, som att man skulle på någon maskerad. Men jag gillar att de sitter fast, att de kyler. Att de känns liksom lite så här kalla och slimiga. Så att det här var verkligen en favorit. Just att man inte behöver ligga ner i sängen, utan man kan typ gå runt och ha på sig de här. Det gillade jag. Så nu ska vi ta bort de här rackarna. Och det här är också så här engångsförbrukning. Så när jag har haft de här, då är de förbrukade. Då får jag liksom ta en ny förpackning nästa gång jag ska göra den här. Nu är det dags för de här supersöta djuransiktsmaskerna. Så jag tänkte börja med den här pandamasken. Och här är något så här gurkextrakt som man ska få så här jättefin lyster och massa fukt i huden. Så att vi öppnar upp den här, så ska vi se om jag kanske kan bli en söt liten panda med den här på. Så här ser den här lilla pandamasken ut. Alltså ni ser vad gullig den är. Nu ska vi se om jag kan se lika söt ut med den här på ansiktet. Så här ser alltså pandamasken ut. Alltså det här blir ju faktiskt jättegulligt. Det är faktiskt lite roligt att de har fokuserat på att göra ansiktsmaskerna till så här små söta djur. Den här var jättegullig. Den luktar väldigt fräscht och den känns som att den kyler och man får massa alltså så här fukt av det här gurkextraktet i ansiktet. Alltså det känns faktiskt jättehärligt. Och sen är det lite roligt att man får se lite söt ut på köpet. Eller vad säger ni? 20 minuter har gått. Det är dags att ta bort den här ansiktsmasken. Så jag drar av den försiktigt där. Nu är jag jätteglans i ansiktet. Så att jag går och tvättar av ansiktet med lite varmt vatten. Så kommer jag tillbaka alldeles strax. Tillbaka i studion, jag har tvättat ansiktet med varmt vatten och det känns faktiskt riktigt, riktigt mjukt och lent efter den där ansiktsmasken. Och det känns som att jag luktar väldigt gott också. Så att vi hoppar vidare på den här söta lilla kattmasken. Och där ska det vara någon så här lövextrakt. Ja, jag vet inte riktigt, men den ska tydligen vara bra. Men vi testar. Den är rosa. Alltså gud vad gulligt. Nu ska vi se här. Det är en jättesöt liten kattmask i rosa. Alltså min favoritfärg. Alltså titta vilken söt. Nu ska vi se här. På med den här kattmasken är på. Alltså det här ser ju busroligt ut. Blev jag en söt liten katt. Alltså det kyler ansiktet. Det känns faktiskt jättebra. Och det luktar jättegott och fräscht. Lite starkare doft än förra masken som jag sa, men fortfarande väldigt, väldigt fräsch. Alltså det är bra att ha den här spegeln så man ser liksom att man sätter den här masken på rätt plats. Samma sak gällande den här kattmasken. Man ska på sig den mellan 10-15 minuter. Så ska vi börja ta av oss den här nu, för tiden har passerat. Så när vi har tagit av oss den här kattmasken här, nu är jag ju superglansig här. Så ska man skölja av ansiktet med lätt ljummet vatten, torka med en handduk och sen bara känna hur len man har blivit. Så att jag springer och gör det
Så ses vi alldeles strax. Nu är det dags för 24 karats guldansiktsmasken. Jag har sparat det bästa till sist. Jag har även tvättat bort den här förra ansiktsmasken. Alltså jag känner mig supermjuk och len i hela ansiktet. Det känns jätteskönt. Så att nu ska vi öppna upp den här och sätta på den sista ansiktsmasken för idag. Här har vi den här ansiktsmasken helt i guld. Nu ska vi se om jag kan få på mig den här. Det som har typ gelé slime i hela ansiktet. Guldansiktsmasken är på. Den var lite så här bökig att sätta på. Den känns som att den är väldigt stor. Eller så har jag väldigt litet ansikte. Men nu är den i alla fall på. Den här var ju superfräck. Alltså ni ser, man blir bara helt guldig i hela ansiktet. Nu har jag haft på mig den här guldmasken i ungefär 20 minuter. Så att det är dags att ta bort den. Faktiskt ganska skön känsla. Det var lite så här varmt och stickande i början. Men sen så försvann den. Och sen har det bara känts som att man har fått massa så här fukt. Och lite så här kylande effekt i hela ansiktet. Så att jag tänker att nu tar vi bort den här. Alla 7 ansiktsmasker är testade. Det har faktiskt varit riktigt, riktigt roligt att testa de här. Den jag gillade minst idag var den första masken. Det blev så himla mycket skum och det var så krångligt. Det var liksom överallt. Så att den var faktiskt så där, måste jag säga. Dagens favorit vet jag faktiskt inte. Jag har många, många favoriter. Jag gillade den här som täckte hela ögonen där man blev alldeles varm. Det var verkligen en klar favorit. En tumme upp på den masken. Sen gillade jag verkligen de här läpp- och ögonmasken. Den var så himla lätt att sätta på. Inte så kladdiga, utan det var bara som en gelémassa som man tryckte dit. Och sen fick den sitta där och sen var det bara att ta bort. Så att jag gillar när det är lite simpelt och det inte är så kladdigt. Så att de här fick faktiskt jättehöga betyg. Och även den här guldmasken som vi testade i slutet. Den var också riktigt, riktigt nice. Så det är svårt att säga dagens favorit. Och sen hade vi de här djurmaskerna. De är ju bara för söta. Och jag känner så här, jag fick ju inte någon reaktion från någon, utan det känns faktiskt jättebra i ansiktet. Jag är alldeles så här mjuk och len. Det känns som att det luktar gott, man känner sig fräsch. Så att ja, det är dagens resultat av att jag har testat de här ansiktsmaskerna från butiken Normal. Vi är klara för idag. Jag hoppas att ni gillade den här videon. Jag tycker faktiskt att det var väldigt, väldigt roligt att testa de här produkterna. Så om ni har något förslag på några produkter som ni vill att jag ska testa här i studion, eller kanske testa någonting annat, så får ni jättegärna skriva det i kommentarsfältet, så ska jag se om jag faktiskt kan testa några av era förslag. Så har ni inte redan prenumererat på kanalen, så får ni jättegärna göra det. Och glöm inte att slå på den här lilla klockan så att ni inte missar när jag lägger upp nästa video. Tusen tack för att ni kollade allihopa, ni är helt fantastiska. Och tack för alla fina kommentarer och kärlek på kanalen. Ha det så himla bra, så ses vi snart igen. Puss och kram! Hejdå!